Jonas Ståhlgren, Christer Granqvist och Anders Bosse. Och kan det vara Norrman som håller in den där? Ja, jag tror det. Anders Bosse alltså. Före Jonas Ståhlgren i Ford 4000. Harkigt på banan, han rattlar förbi med gode Norrmannen. Ut på sista varvet. Det är som att Anders Gårdstedt ska hålla undan och gå mot en trea. Och Jonas Ståhlgren ska kunna knipa andra platsen. Och Christer Granqvist får nöja sig med 1 poäng där. Ja, Norrman är riktigt glad. Det är klart han får mycket applåder för den där.